sett som Axl Rose. Så vi alla är så jävla töntiga. För ni undrar varför vi ser lite fjantiga ut. Michaela ser inte så fjantig ut, men ja. Vi tänkte köra lite throwback Saturday här. Genom att visa, göra en liten, ska vi kalla det tutorial? Ja, det här kan vara tutorial. Ja. På hur vi sminkade oss när vi var små. Inte pyttesmå, utan mitt emellan. Stor och liten kan man ju säga. Vadå, jag sminkade mig när jag var 7. Okej, men det var du det. Nej, men vi tänkte visa hur vi sminkade oss i högstadiet respektive gymnasiet. Ja, början av gymnasiet kanske. Ja. Jag var i alla fall bra på att sminka mig i slutet. Ja, det var jag faktiskt. Helt okej. Så det är inte meningen att det ska se så himla fint ut, utan det ska se autentiskt ut, ut efter vår förmåga i den åldern. Ska vi beskriva lite vilken typ av människor vi var i högstadiet? Ja, det kan vi göra. Vem var du, Michaela? Jag var ganska likadan mellan att jag var typ 13 och 16. Ganska likadan. Jag var ett emo-kid. Jag älskade Green Day. Jag älskade ryska grupper, typ som Tattoo. I högstadiet så var jag supertöntig. Alltså vi snackade supertöntig. Mm. Jag var en riktig jävla tönt. Men jag var i alla fall mig själv för det mesta. Jag hade lite så här spretig musiksmak. Jag lyssnade en del på Labretta. Jag tyckte att Silverchair var världens bästa band. Det tyckte jag sen jag var ganska liten. Rätt liten. Det var min första skiva jag köpte själv. Wow, min första skiva var Dr. Bombay. Jag kunde då använda typ samma färger, samma typer av produkter och samma typer av verktyg. Ja, så att vi får inte ha några fancy Boston. Nej. Som ett true högstadiekid började jag med var den ljusaste. Mm. Jag använde alltid makeup forever. Men jag använde ju snarare en mousse foundation, den här Dream... Jag använde de Maybelline Dream Matte Mousse. Ja, men den hette något annat då. Ja. Den hette Du kommer se ut som fan för att alla toner är för rosa. Nu är det ju så här, när jag gick i högstadiet så sov jag med mitt smink för att det kletade ut bättre. Självfallet så hade vi bara kål under till. Jag hade inte så mycket att sudda med, så jag tror jag för mig att jag brukade använda tops. Ja, du måste ju säga att jag hade ju lite större svångar än så här. Ja, men du får inte ha en beautyblender. Det är för nutiden. Ja, jag vet. Vi har precis har ju 12-åriga beautyblenders nu för tiden. Ja, herregud. Jag ser ut som Axl Rose nu. Och någonting jag också hade, det var alldeles för mycket mascara, så att vi kör. Jag hade inte så klumpiga fransar, men jag hade alldeles för mycket ändå. Den här använde jag faktiskt när jag var 15, uppåt. Classic Isadora. Ja. Jävlar, nu dänger vi på om man ska så att lilla Axl Rose kan komma fram. Kom fram Axl, nej det var inte. Jag tänkte svarta modern. Ja. Det jag skulle verkligen inte vilja bli hemsökt av Axl Rose. Take me down to the paradise. Just det, sen brukade jag också, det här var ju väldigt, väldigt farligt. Och jag vet att det var många som gjorde det, men att man satt och redde ut fransarna med nål. Ja, det gjorde jag. Mm. Jag hade en stor, lång knappnål i min sminkväska. Och mamma brukade så här sitta vid köksbordet mitt emot mig så här. När jag satt och så här separerade och hon bara, akta, så här. Jag är nästan klar. Hade vi varit kompisar på högstadiet så... Oj, fel. Nu ska jag göra ögonskugga, för det har jag faktiskt... jag brukade få komplimanger för att jag gjorde det så bra, men det var egentligen inte så bra. Just det, den här grejen också. Det är jättemycket ljus i ögonvrån. Två av mina vänner, jag nämner inga namn. De hade typ vit kajal längst in. Och det var så här, då var det verkligen så här bakplåts ögonvrå. Nej, bak... Va? Bakpulver. Gud, nu känner jag att jag hamnar tillbaka i gamla hjulspår här. Kommer du ihåg också att man brukar elda med en tändare på? Nej, jag gjorde aldrig det. Nej, okej. Jag hade fått reda på det att man skulle göra. Man skulle lägga den i frysen om den blev så här dålig då. Sen så skulle man elda med en tändare på den så skulle den bli kladdigare. Det kommer jag ihåg att jag gjorde väldigt mycket när jag gjorde den här looken.
För att man tänkte ju inte på att det fanns kletiga kreolpennor. Nej. Nej. Det är inget att ha fokus på. Nej. Tjusigt. Det är klart man tog lite utanför också, va? Mm. Har vi en högstadie Mikaela nu? Ja, fast hon hade inte lockigt hår tyvärr. Men däremot hade hon snedlugg. Ja, det hade jag på gymnasiet lite. Ja, just det, för att jag är ju äldre än dig, så det är därför. Ja, det är därför. Så här har vi en liten pentabrud. Vad sa du? Vi har en liten pentabrud. Penta? Vad är det? Okej, så här har ni högstadie oss. Jag ser ut som en fjortis. Jag var ingen fjortis, jag lovar. Jag kommer ihåg att jag brukade också ha så här typ, varför hade jag det? Men så här alldeles för korta t-shirtar. Så ja. Slutade typ, ja, någonstans ovanför naveln. Mm. Jag var tvungen att ha korta t-shirts för annars syntes inte mitt nitbälte. Mm. Och jag hade stringtrosor lite på högt upp i röven ibland. Här var det 2001 för mig, 2002. 2004, 5, 6 typ för mig. Så ja. Alla är så jävla töntiga. Hatar MTV, förutom när Green Day är med.